Ser ni inte att det är två spår bredvid varandra? Frida har väl inte haft besök av någon som gått i land vid fyren? Det måste vi fråga henne. Ja, och en annan sak, sa humlan. Ser ni något konstigt med spåren? Vad då? de är ju så otydliga, sa George. De är liksom bara gropar i snön, som det har snöat lite mera i. Jo, men det är stor skillnad på dem. Det ena spåret verkar vara gjort av stora, rejäla fötter och det andra är mycket mindre. Ser ni inte det? Du menar... sa Julia. Just det! Det verkar som om en stor gubbe och ett litet barn har gått här. Eller en kvinna med mycket små fötter, sa George. En dansös på tåspetsarna kanske? fnissade Humlan. En sak till, sa Alex och rynkade pannan. Vad då? sa de andra. Det finns bara spår åt ett håll. Om de gick i land här gick de iväg från doppingön någon annanstans. Eller också finns de kvar någonstans på ön, mumlade Julia. Den tanken gillar jag inte sa George. Fast jag tror inte på den heller. Vem skulle ge sig ut till doppingön mitt i smällkalla vintern? Här finns ju inte precis något att stjäla mer än Fridas gamla möbler och lite konserver. Nej, då tror jag mera på att några som åkt långfärdsskridskor gått i land en stund för att vila benen. Sen har de väl gått ut på isen igen någon annanstans. Och medan de vilade passade de på att göra den där otäcka snögubben med döskallen bara på kul, sa Alex. Jag vill inte höra ett ont ord om herr Johansson, sa humlan bestämt. En hederlig vedhuggare på väg till skogen bara. Och fru och barn har kanske också, i en snögrotta någonstans. Ingenting att vara rädd för alls. Så är det. Vi bara bestämmer det. För jag tänker inte lägga mitt sköna sportlov att grubbla över om någon varit här före mig.